ze even iets doet. Not as good. Armeert. Tien. Fuck. Hur syns det här, Leif? Var det bra? Ja, var bra, ja. Det smalt gott. Det kände du i bröstet. Smells really good. Ja, var det succé? Ja, det blev en bra spel. Spelar du spelet så är det succé? Nej, det är inte något. Good smell. Ja.